Hej, nu har jag lärare jobbat klart för dagen och kommit hem från jobbet och bytt om till underställ och friluftsbyxor. För jag tänkte nämligen att jag ska bege mig ut i skogen för att leta svamp. Och då ska jag inte leta svamp som jag ska äta, utan jag ska leta svamp som jag ska fota. Så jag ska plocka ihop det sista, sen ska jag packa in det i bilen och så åker jag iväg och så ses vi om några sekunder när jag är framme. Nu har jag kommit fram till det här naturreservatet som heter Tjärna Mosse. Som ligger bara några minuter bort från mig. Men det var länge sedan jag var här nu, så att det blir kul att komma tillbaka. Och ja, men krypa runt och leta efter motiv. För det är väldigt, väldigt mysigt här. Nu så här i början på fotorundan så kör jag mest att jag fotar naturen i helhet, för att jag tycker att det är ett sätt för mig att landa lite, att fota helheten och sen gå in och leta de här detaljerna som svampar och kanske någon ormbunke och sådär. Ja, men det blir bra även om jag tycker att det är svårt att fota här just för att det är såna kontraster. För här nere i närmarken så är det väldigt mörkt, men vattnet reflekterar en del ljus så att där kan det bli liksom ljust. Och sen är det väldigt ljust uppe vid trädkronorna. Så det är svårt att få till en sån väl exponerad bild. Men som jag sagt i en tidigare video så är det ju lättare att underexponera lite och göra bilden lite mörkare. För då går det att rädda vissa detaljer i efterhand. Jag hittade ett par beige svampar. Jag har ingen aning om vad det är för sort. Och de syntes knappt bland löven. Men då går jag ner lågt och fotar i grodperspektiv. Nästan lite underifrån för att få med liksom hela formen på svampen. Och så lägger jag fokus på svampen. Och har den lite i sidan i bilden. Och trycker av. Bländartalet jag har valt här är f2,2. Och sen har jag en slutartid på en 1/50 sekund. Och så ISO på 200. Här har jag hittat svampar som står lite i en sluttning så att det blir lite som en naturlig backe. Så att jag använder den skillnaden så att det blir en bra komposition i bilden. Och så använder jag såklart lågt perspektiv för att få med hela svampens form med foto, hatt och allt. Något annat som jag är väldigt fascinerad av, som jag tycker är väldigt mäktigt, det är rotvältor. Och jag har ju en sån här bakom mig som är jättehäftig. Den tänkte jag försöka få med på bild, för den är ganska dramatisk med sina svarta, jordiga rötter. Men jag tänkte att det är nog svårt att få med helheten, så jag ska byta till min telezoom och försöka ta vissa delar av den och isolera de här lite mer spöklika bilderna. Så jag vet inte riktigt hur det blir, men jag gör ett försök.
tanken nu när jag fotar är att jag vill isolera de här rötterna ännu mer. Och det är svårt om man kör med vidvinkel, för att då får man lite längre skärpedjup. För när jag byter telezoomen så blir skärpedjupet också kortare. Så att det blir lättare att isolera rötterna från bakgrunden. Och här står träden så tätt bakom. Det kan jag få på ett sätt med vidvinkeln. Men då tappar jag också vissa detaljer i rötterna, tycker jag. Så att tar jag med telezoomen så kommer jag närmare rötterna. Och längre ifrån bakgrunden, för det blir liksom mer kompakt. Nu när jag fotar min telezoom vill jag också försöka hitta linjer i rötterna som gör bilden mer intressant. Det är ju också väldigt grönt här framför den här rotvältan. Och sen så finns det lite ormbunkar som växer i ett hål. Så att jag använde rotvältan lite för att rama in de här ormbunkarna. Så den bilden tror jag blev riktigt bra. Jag har hittat så mycket svamp och det blir så mycket bra bilder. Jag har kört lite 50-50 med liggande format på bilderna och stående format på bilderna. Liggande format har jag använt för att få med naturen bredvid svampen. Och stående format har jag använt för att få med visa att svampen är den lilla detaljen i den stora naturen. För då blir det mer effektfullt att svampen är liten längst ner och sen att träden sträcker upp sig mot himlen. Så det är också ett tips att tänka på, att beroende på hur du har kameran så förmedlar du olika saker med bilden. Nu har jag hittat mitt ställe med flugsvampar och det fanns flera stycken som jag går loss och fotar på. Jag fotar i olika vinklar för att få med det perfekta ljuset och perfekta bilden. Nu fotar jag mycket stående, så sen fotar jag lite snett ovanifrån för jag vill ha med de här vita fläckarna och det här röda. Så att man verkligen ser att det är flugsvamp. För fotar jag bara underifrån så ser man inte det här röda. Och det är ju just den här härliga färgklicken som jag är ute efter. Nu ser jag att batteriet blinkar rött på den här kameran som jag filmar med. Så jag avslutar den här videon här. Jag ska fota flugsvamparna lite till. Sen ska jag bege mig hemåt. För nu har jag varit ute i nästan 2 timmar. Du får ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Hej då!